Emil, har du funderat på framtiden och Harry, om man kommer hålla på med någon idrott? Det är klart jag har. Men jag tänker ändå mycket på mig själv. Hur ska jag vara för att få Harry att tycka om idrott så mycket som jag har gjort det? Och vi har ju sett exempel som inte har varit så lyckade. Tävling kan ju verkligen ta fram det sämsta hos människan. Jag och Emil har ägnat våra liv åt skidåkning och vi lyckades nå ända till toppen. Vi har svenskt föreningsliv och tacka för allt. Tillsammans med Folkspel vill vi nu visa upp det fantastiska som ryms där. Hur vi tillsammans faktiskt gör Sverige bättre. Vi är på hemmaplan i Östersund. Här finns ett tjejlag i fotboll där det viktigaste är att alla ska få vara med. Här finns inga tankar om toppning eller elitsatsning. Vi har skapat ett lag och individer som är stolta för att spela fotboll och representera en klubb och ett lag framför allt. Vi kör som vanligt, det kan engelska kvadraten som vi kör. Press med understöd, 5 och 5. Man vill ju verkligen att idrott och föreningsliv ska vara till för alla och att alla ska tycka det är kul, men så är det inte idag. Nej, och det är ju allt för många som mår dåligt av elitsatsningar och toppningar. Och det senaste decenniet så är det allt färre barn som aktiverar sig. Och det är framförallt tonårstjejer som hoppar av. Vi ser alldeles för tidigt de här talangerna i ett lag. Och de här talangerna ska vi kasta iväg så fort som klubbarna, stora klubbar. Och upp i A-laget tidigt som 14-åring. De bryter laget, lagkänslan. De får en sämre sammanhållning. De förlorar fler matcher. Det blir inget kul längre. Ja, nu ska vi engagera Anna och Emil lite. Ja. Se till och se om de har lite skills i fotboll. Så att vi ska köra en liten skottlek. Då kör vi! Ja, ja. Bra! Bra, Emil! Bra, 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 Emil! Alla in i mål! Men Emil! Du var vanlig att vara målvakt inte utanför målet? Nej, jag var målvakt bakom dig. Bara, kom igen nu! Kom igen, Anna! Ja! Vad hände där? Mitt i klykan, Anna. Jag vet, jag siktade där. Rätt in i krysset. Varför valde du skidor för? Det är alltid kul att komma på träningarna. För att vi har liksom alla annan att vara med. Det här är ju som en familj liksom. Jag tycker det är skitkul att hänga med de här tjejerna. Att vara schysst, det är det viktigaste i Sockertoppen. Föräldrar, tränare och spelare, de får till och med skriva på ett kontrakt om att respektera varandra. Man har alltid god ton till varandra. Man använder inga fula ord såklart. Man dömer ingen om man gör fel. Misstag är alltid tillåtet. Det har liksom stärkt oss som lag. Jag tror egentligen att alla är med på att vara schyssta mot varandra. Men det är så himla lätt att glömma bort. Speciellt i stridens hetta. Mm. Och det är så här viktigt att fokusera på gemenskap och ansvar. Så att föreningen blir till och med en förebild. Mm. Och det är så en viktig del i en verksamhet som Folkspel med och stöttar. Målsättningen med att jobba med de här tjejerna är att skapa starka tjejer, både mentalt och fysiskt. Några kanske blir fotbollsspelare, andra blir skidåkare, någon tredje slutar. Men de ska inte känna att det här var en jobbig tid i livet. De ska komma till träningen och känna att det här var en frizon.